Massa godsaker väntar på dig idag på Pararan. Naturligtvis, för det är 100 lager mat-challenge. Det kommer bli roligt, spännande och appetitredande. Häng med så du inte missar något. Hur många marmeladögon? Ni har massor av dem och jag har bara ett geléöga. Och det är inte alls roligt. Sluta! Ögat må vara ett, men det är ändå väldigt gott. Jag tror att Mira är ledsen. Jag tycker att vi borde komma på ett skämt. Jag hoppas att det inte verkar för brunt för henne. Men jag tycker det är hur roligt som helst. Mira, titta vad jag har gjort. Det gör så ont. Mitt öga. Va? Vad är det? Ögat, ta bort den. Vilken mardröm. Jag kvävs. Mila, titta vad vi gjorde med Julia. Hon kan inte andas. Vad gott. Varifrån kom ett öga? Vad äckligt. Efter ett roligt skämt är det ett läckert marmeladöga precis vad jag behöver. Okay. Jag håller med. Jag vill också äta upp mina sötsaker. Titta hur stora mina ögon är. Alex, vad väntar du på? Annars kommer jag äta upp dina ögon. Vad pratar du om? Jag klarar mig själv. Men du kan väl dela med mig? Och med mig också. Vi är ju vänner. Tjejer, försök inte ens. Jag gör ändå ingenting till någon av er. Vad är det som händer? Jag ser för bra. Alltseende Alex. Varför har alla så många sötsaker och jag har bara en Twix? Jag hoppas att den smakar riktigt gott. Jag har ingen soptunna att kasta på mig. Ja. Vad gnäller du om? Du blir som en liten flicka. Jag har en idé. För att dela chokladen i flera bitar. En så kommer jag hjälpa till. Jag hoppas att Alex inte kommer gråta igen. Så där ja, rätta dig Twix. Se till att du inte träffar oss med din såg. Jag behöver inte er. Den här sågen är för choklad. Mums. Den godaste Twixen någonsin ätit. Nu är det min tur att äta choklad. Men först måste jag bli av med skräpet. Nu kan jag börja. Mums, det är riktigt gott. Men det är något som saknas. Vet ni vad choklad passar perfekt till? Mjölk! Aj! Varför hamnar allting på mitt ansikte? Jag kan inte ens föreställa mig hur gott det är. Chokladmjölk, Twix, inte roligt. Chokladparadis. Jag hoppas att chokladen aldrig tar slut. Vad tittar ni på? Alex, kom igen. Okay. Jag har just kommit på en fantastisk idé. Vanlig choklad är förstås gott, men tråkigt. Det är mycket coolare att bygga ett stort don. Nutella skulle passa utmärkt till choklad. Vi tar mer pasta. Sådär ja. Alex, så överraskande. Ja, självklart. Jag är riktigt bra på att bygga. Jag hoppas att det här tornet kommer att slå världens rekord. Jag vill verkligen att alla ska få veta om mitt mästerverk. Den är så appetitredande. Det är bäst att vi äter upp den.
Nej! Vad gör ni? Varför skakar tornet? Nej! Oops, Alex, förlåt. Det är bara så att choklad är för gott. Det är okej. Hjälmen räddade mig. Men synd om tornet. Wow, det finns ett helt berg av chips. Och alla är mina. Ja, ni har gott om chips. Och jag har ännu pytteliten. Jag kan ens få en bra titt på den. Man kan göra det bara med en förstoringsglas. Nice. Ja, det ser gott ut. Jag tror att jag fick ett mycket välsmakande exemplar. Jag måste undersöka det empiriskt. Vad gott. Men den är så liten. Alex, din tur. Äntligen. Jag är riktigt hungrig. Vem vill ha chips på det här sättet? Jag kan inte ens öppna den. Och... Det kommer kvävas lite extra hjälp här. Sådär ja. Nu ska vi se en masterklass. Hur man ska äta chips. Hopp, hopp. Sådär ja. Vad gott. Oj. Ja, riktigt gott. Nu är det äntligen min tur att äta. Aj, det gjorde ont. Jag är ledsen, men det finns inget jag kan göra med det. Chipsen är för goda. Nej, jag har redan huvudvärk. Min hjälm räddade mig. Jag kan knappt känna något. Men jag vet hur vi kan ge henne en läxa. Allt vi behöver göra är att desarmera chipslottet. Läckert, men väldigt dumt. Inte broccoli. Vad för slags konstiga frön fick jag? Det smakar konstigt. Men jag tror att jag vet vad jag ska göra med den. Om jag planterar fröet och tar hand om det kommer det bli något riktigt fint. Vad har det med oss att göra? Sluta gnälla. Jag är nästan klar. Hur länge måste jag vänta på att den ska växa? Vad väntar ni på? Det är inte så att äta broccoli. Det får mig att illa. Usch. Det känns så skit. Det luktar fruktansvärt. Jag behöver något att dricka. Stanna där. Jag behöver vatten för att vattna mitt frö. What? Det händer något. Den skakar. Jag hoppas att det är okej. Haha. Julia åldrade sin egen broccoliträd. Ja, så stor. Nu måste du äta den. Fan också. Hur smakar det? Är det gott? Nej, sluta skratta. Sluta. Nila, det är din tur. Jag vill inte äta så mycket broccoli. Jag kanske kan göra mig av med den. Titta, en Mickey Mouse. Vart? Ni är så nöjda. Jag måste göra mig av med all broccoli nu. Stopp! Tror du är den smartaste här? Jag ska fånga all din broccoli speciellt för dig. Jag är klar. Det är det du kastade bort. Jag trodde att vi var vänner. Vänner lurar inte varandra. Så bon appetit. Hej allihopa, nu börjar vi äntligen utmaningen. Och jag har ingen tur då. Jag fick ett paket tuggummi. Jag fick mycket mer. Jag har ett helt berg. Alex, du har verkligen otur. Men du får äta ditt tuggummi först. Okej. Det är bra i alla fall.
Jag älskar Hubba Bubba. Särskilt med bubbelgummismak. Vad håller du på med? Awesome! Come on! Tuggummi är ditt och jag måste plocka upp soporna. Så där ja! Oj, kom igen. Det är bara skräp. Titta på den bubbla som jag kommer blåsa upp. Awesome! Jag är nästan klar. Så där ja. Visste ni att man kan leka med en bubbla? Men ni måste vara en riktig mästare för att göra det. Wow, det är verkligen häftigt. Alex, du är så duktig. Okay. Men nu är det min tur att tugga tuggummi. Först ska jag göra mig av med förpackningarna. Jag vet till och med ett knep som kommer hjälpa mig. Wow, häftigt. Och nu är det dags att äta upp dem. Läpparna dammsugare är aktiverade. Wow! Titta vad en riktigt stor bubbla är. Jag tänker inte låta henne blåsa upp en bubbla som är större än min. Oh no! Vad har du gjort? Hemskt! Du har förstört min bubbla och mina ögonbryn. Vad ska jag göra nu då? Du kan limma fast dem igen. Okej, jag har bara panik. Sådär ja. Mila, det är din tur att prova tuggummi. Äntligen! Jag blir av med förpackningarna, har en speciell maskin. Awesome! Bra! Och nu kan man äta dem en efter en. Är ni redo att se en riktigt stor bubbla? Kom igen! Mila, sluta! Den är för stor! Vad ska vi göra nu? Hur ska vi tillbaka henne till jorden? Jag hör det. Jag måste spränga ballongen med en slangbälla. Alex, skjut! Varför jag? För om du inte gör det kommer Mila åka till rymden. Skynda dig! Miss! Jag måste göra allt själv. Vita, bra jobbat! Du klarade det! Jag trodde att jag skulle bli tvungen att bli vän med fåglarna. Jag är så glad att se er. Oh no! Jag har bara ett granatäpple. Jag har 10. Man kan inte få mer. Självklart kan jag få mer. Titta på min hög. Mina smakar bättre. Mira, du äter först. Okej. Ja, jag älskar granatäpplen. Titta hur fint det ser ut. Men det är ganska svårt att äta den. Men jag har alltid en pincett med dig. Den kan hjälpa. Gott och sött. Praktiskt. Och man behöver inte smutsa ner händerna. Det är bättre om jag lägger stjärnorna på en tallrik. Och sen äter de alla på en gång. Det kommer smaka bättre. Exakt 100 kärnor. Så häftigt. Det betyder att det kommer smaka 100 gånger bättre än tidigare. Även om jag hade bara ett granatäpple är jag nöjd ändå. Alex, din tur. Okej. Först måste vi ta oss till den godaste. Det är för enkelt att skära ett granatäpple med att riva upp den. Så hemskt! Alex, du ser ut som en mördare. Att vara en mördare är inte gott, men att äta ett granatäpple är otroligt. Alex, det är galen. Det är inte så. Jag äter bara ett gott granatäpple. Lita, du kunde faktiskt ha börjat också. För att inte slösa tid. Ja, det är dags. Mila, jag behöver en kniv. Varsågod. Awesome! Det är tråkigt att äta granatäpplen på det vanliga sättet. Med att göra läcker saft. Ja. Titta, jag har en ljusmaskin. Wow, vilken stor maskin. En stor ljuspress plus massa granatäpplen blir mycket granatäppleljus. Sådär ja. Titta, det fungerar. Titta på den. Jag är så sugen på den.
Awesome! Kom igen. Oj. Var det gott? Awesome! Helt otroligt. Vet du, det har ljus i ansiktet. Uh-oh! Det är inget problem. Man kan bli av med det. Jag har bara en burk cola. Jag har mer. Titta hur mycket cola Mila har. Ja, titta. Jag har ett helt torn av colaburkar. Men jag dricker först ändå. Det är bra i alla fall. Cola smakar alltid gott. Oj, min mage brukar prata efter cola. Jag har en bra idé om hur jag ska kunna dricka alla mina burkar cola på en gång. Jag öppnar dem och sen tar jag en speciellt sugrör som jag just har gjort. Det är en smart idé. Cola är så gott. Jag tror att något vill komma ut. Oj då. Ja, jag är en pojke. Jag tycker om Pepsi. Och jag fick en burk. Så häftigt. Varför? Det kommer falla ner. Men sen då? Oh no! Nu behöver jag inte nå toppen. Jag kan dricka alla burkar cola på en gång. Och jag ska bevisa det. Vi tror på dig, ja. Lätt som en plätt. Jag kommer klara mig. Sådär, ja. Hej, jag kastade skräp på oss. Exakt. Det är burkar. Det gör ont. Jag är ledsen, men jag kan inte stoppa. Mila, vad har hänt med dig? Har du sett din mage? Ja, jag vet. Varning! Det är en nödsituation. Wow. Mila, ingen mer cola, snälla. Jag vill inte ha mer. Jag har ingen plats. Prenumerera på Parara och skriv i kommentarerna vilken omgång du tyckte bäst om.